God morgon på er. Här står vi en gråkall morgon på Borås Energi och Miljö. Och vid min sida så står Anders Brodén. Du är anställd här på Borås Energi och Miljö. Och vad är du anställd som egentligen? Det stämmer bra. Jag jobbar på Borås Energi och Miljö och är anställd som affärsutvecklare och kallas även energistrateg. Ja, jag såg det där med strateg och då tänkte jag, det är spännande. Ja. För du har blicken långt framåt här och in i framtiden. Och hur strategiskt, ni jobbar en del med högskolan och så här också då med lite strategiska idéer, eller hur fungerar det? Det gör vi definitivt. Vi har mycket samarbete med högskolan i många olika frågor. Både avseende fjärrvärme men även exempelvis biogas. Ja, du nämnde något om en ny utbildning som har startat här på Borås högskola, om jag förstår det rätt. Ja, det stämmer bra. Det är en utbildning då kring hållbart byggande som är aktuellt. Det drivs ett projekt kring Norrby idag exempelvis. Så det är ett led i det projektet. Och där kommer vi vara gästföreläsare då, ett par av oss från bolaget. Okej, det är spännande. Jag gillar när näringsliv och offentlig förvaltning och högskolorna jobbar tillsammans där. Det här som vi står framför nu då, vad är det för någonting egentligen här? Du kan berätta lite grann om den här silvergrejen vi har. Vad är det? Silverburken kanske vi ska kalla den. Ja. Vi har ju en stor burk till vänster här då, sen tidigare ackumulatortanken, och sedan nu i den här säsongen så har vi en lite mindre burk som vi kallar rökgaskondensering. Och det är helt enkelt för att utvinna den energin som finns i rökgaserna. Jaha, och det innebär att gasen går inte ut i den gamla skorstenen då, utan det går ut i den nya skorstenen som du har byggt här jämte då? Det stämmer alldeles utmärkt. Vi har byggt en ny skorsten här och till vänster om oss, och där kommer då rökgaserna från avfallsanläggningen gå ut. Efter att de har passerat den här skrubben som det kallas. Där vi med hjälp av den så vi utvinner energin i rökgaserna. Ja, och den här skrubben då, den tar vara på den röken som kommer ut. Och vad är det som kommer ut ur den här skorstenen nu då när vi har renat den här röken? Det är ganska lite faktiskt. Det är en del vattenånga fortfarande. Vi kondenserar ut mycket vattenånga i den här skrubben, men sen så finns det omfattande reningsanläggning i anslutning till den här nya produktionsanläggningen. Så att förutom att vi då utvinner energin så kommer vi även rena rökgaserna på ett betydligt bättre sätt än vad vi gör idag. Så det är positivt. Så att alla boråsare får en mycket, mycket bättre miljö. Och vi minskar på dem. Sen har du en ny anläggning ute på Viared också. Du kan berätta någonting om den. Ja, det stämmer bra. Det är en mer konventionell hetvattenpanna då, där vi kommer elda pellets, ett trädbränsle. Och vi har ju anläggningar ute på Viared idag, oljepannor som vi nu då ersätter. Så det är ju både miljömässigt och ekonomiskt är det ett väldigt bra alternativ då. Vi blir en fossilbränslefriare stad då, eller vad säger du? Ja, vi jobbar ju hårt för att nå den visionen att försöka ha så bra kretslopp i Borås stad och som möjligt då. Där vi utnyttjar alla energiflödena och så att vi är så resurseffektiva som möjligt och att vi helt enkelt ger så lite påverkan på miljön som möjligt. Och de här investeringarna, de har redan betalt sig i princip, eller det här blir en högre vinst för Borås Energi och man får mer pengar att kunna utveckla verksamheten här då? Det är det vi absolut hoppas på, och det är så vi har sagt i det beslutsunderlaget och i de projektbeskrivningarna vi har gjort då. Så att vi ser ju en stor miljövinst men även en stor ekonomisk vinst då. Och så det hoppas vi ska vara till god gagn för våra fjärrvärmekunder i stan. Ja, just det. Det är fjärrvärme som det blir så småningom här då. Ja, det stämmer bra. Vi levererar ju fjärrvärme till ungefär 40 000 boråsare idag, så att det är en stor infrastruktur, och fjärrvärme har ju varit ett väldigt bra uppvärmningsalternativ. Ja, hur ligger de planerna idag? Har du någon tanke på vart går man nästa gång med fjärrvärmen, eller är det fullt utbyggt som det är idag? Vi har ju en stor exploatering som pågår på Viared exempelvis, så att det är ju en av anledningarna till att vi bygger den nya anläggningen där ute då. Det pågår exploatering, och vad vi tror så kommer
helt enkelt ske en stor utökning i det området. Ja, vi har ett fantastiskt område där ute där vi bygger ut med då fler och fler företag flyttar dit och så. Du, jag var inne på er hemsida också och tittade. En fantastiskt fin information ni har där, och jag rekommenderar faktiskt er att gå in på Borås Energi och Miljös hemsida. Och det finns både små filmer och mycket information om verksamheten som ni har här. Avslutningsvis, det är en konferens i mars här, VAK. Vad stod förkortningen för? Vatten och avloppskonferens. Så att det är tillsammans med vår branschorganisation så anordnar vi en konferens som hålls årligen. Ja, och det var i Örebro förra året, såg jag på hemsidan där, och sen så nu ska det vara i Borås i mars. Så där får vi återkomma till när ni har den konferensen, om det händer något spännande där då. Anders, det är fantastiskt trevligt att prata med dig, men det är lite kallt. Så jag tycker att vi avslutar och tackar våra tittare för att de har tittat. Och jag tackar dig, Anders. Tack så mycket. Och lämnar ord och bild till någon annan. Ha det bra.